Okej. Hej! Hej allihopa! Jag är i Norge. Och Sofia. Och vi ska på fest. Det är måndagsfest. Så att vi ska sminka oss nu, har vi tänkt. Mm-hmm. Samtidigt som du, som jag ska gissa norska ord. Ja. För hon pratar både svenska och norska. Så att jag hör ju aldrig henne prata norska typ. Men det kommer nog bli bra. Det kommer bli jättebra. Okej, nu har vi bråttom. Sa du att vi skulle komma sent? Ja. Ja, bra. Hej. Jag ska göra något så. Gud! Okej, nu kör jag. Du får vara snabb sen. För jag är redan snabbare än dig från början. Oj då. Ja. Ska jag börja? Ja, okej. Då får du säga så här. Okej, första ordet får du säga. Okej. Första ordet är marihöne. Den tror jag du kan. Marihöne. Jag tror du har sagt det här någon gång. Ja, jag har sagt det till dig någon gång. Marihöne. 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 Nej, det är något djur. Ja. Ja. Det är ett djur. Vilket djur? Nej! Säger man insekt? Åh, oh, ja, man. Men marihöne är ett... Fjäril. Nej. Nej. Nej, det är något med sommar, eller hur? Ja, ja. Faktiskt. Marianne. Ja. Nyckelpia. Just det! Pute. Den tror jag du kan. Pute med rumpen. Pute. Eller? Pute med läpparna, pute med rumpen. Pute. Det är fel. Ja, väldigt. Jag tror du kan. Jag trodde du kunde. Kunde. Ah, nej, det kunde jag verkligen inte. Pute? Nej, va? Du snackar aldrig om putar med mig. Sen är det glass. Åh, oh, det sa du förut med Olja, eller hur? Du sa jag har glass. Ja. Och jag bara, vem ska ha glass på fest? Jag förstod ingenting. Det är glas. Ja, det är glas. Gud, alltså du vet, jag var jätteförvirrad. Ja, men det, nu vet jag det bara för att jag såg att du tog upp glas. Ah. Ja. Is. Ja, det vet jag. Det är glass. Det är glass. Om jag visste att is var glass. Varför trodde jag att glass var glass? Vi äter ju alltid is på sommaren. Ja. sommarfjäril. Den kan du. Ja, det är fjäril. Ja. Det har du lärt mig. De här tror jag du kan. Ungdomsskola. Eller högstadie. Ja. Oh, det har du aldrig sagt faktiskt. Inte? Nej. Alltså jag tyckte det där var värsta grejen. Det är ju inte jättesvårt att räkna ut. Jag har bara natt utgångning. Vidaregående skola. Huh? Vidaregående skola. Är det gymnasiet? Ja. Man kan ju sin norska lektion. Barnehage. Barnehage. Ja, det är dagis. Ja. Barnehage. Det är så att man rastar hundar. Blent. Huh? Blent. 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 När något är dåligt. Blent. Det är blent. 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 Jag vet inte vad. Kanna. Blentkanna. Nej. Jo. Faktiskt. Ja. Mm. I skallen eller? Stopp i huvudet. Stopp i huvudet. Sista. Jag vet inte om jag kan det ordet på svenska. Mörsluke. Ja, myrsluk. Ja, jag vet inte vad det är för djur. Är det inte de som har värsta långa? Jo, den är snabben alltså. Oh. Ja, vet du, jag såg en grävling. Nej, gud, hon blev så rädd. Ja. Vet du, jag såg det på min story. Ja? Ja, det var det sjukaste. Jag ska kolla på mig så här, följ med musiken. Jag tror aldrig jag har sett det. Jag tänkte stanna och så här, gå fram och sen så bara, vänta, det kanske är dumt, det kanske är de som är farliga. Och sen så, det var de som var farliga. Det var de som var farliga. Jag har inte börjat än så. Nej. Vad är klockan? Klockan är kvart, eller 14 över. Vi ska egentligen vara där halv. Vi kommer aldrig räcka. Nej. Jag kom hit igår. Trädligt. Om ni kollar på min sportlovsvlogg så vet ni det. Och jag reste i 14 timmar. 14 och en halv timmar. Trevligt. Ja, satt på tåg i 11 timmar. Det var mysigt.
Härligt. Välkommen till den här älsklingen. Mm. Och du kommer till Sverige på... Eller du åker till Sverige samma dag som jag åker till Sverige. Ja. Kolla på mitt barn, säger nej, nej. Kolla. Alltså vi har väldigt proffsigt ljus här nu. Ja, gud ja, vi måste nästan visa. Wow. Jag gör ju min comeback här på YouTube. Det är så många som har saknat mig så att jag... Ja, precis. Vad ska man göra liksom? Vad gör man inte för sina fans? Exakt. Ja, 10 minuter på ett ögonblick. Men du ska ju fixa dina på salong. Alltså du vet, gör folk det här? För att det är ingen... För när jag sa, när vi pratade om vad vi skulle göra när jag kom hit. Ja. Hon bara, vill du fixa brynen på salong? Och jag bara, fixa hur då? Eller du bara, på salong? Har du aldrig gjort det? Och jag bara, nej. Och så skickade du bild så här före efter du. Och jag bara, men alltså fixa brynen på salong? Är det liksom en grej? Ja. Så som det är. Nu står jag så här bara. Den är inte sexig. Vadå inte sexig? Inte sexig. Hur snyggaste rumpa jag har sett. Alltså jag är så avundsjuk. Den är så fin. Och du bara, nej, den är för stor. Alltså, ge lite rumpa till mig kanske. Kolla, man ser min finne jättebra. Kan du klippa bort min finne? Gud, jag vill verkligen lyssna på musik. Jag bara. Vad minns ni? Jag måste också prata håret igen. Den här tjejen, hon plattar sitt hår 2 gånger om dagen. Vem gör? Och mer faktiskt. Och mer? Ja, några gånger är det väldigt lockigt. Men alltså. Ja, för du har ganska lockigt hår från början. Ja. Så du plattar på kvällen innan du ska sova. Ja. Och när jag vaknar. När du vaknar. Och mitt på dagen. Ifall det ser illa ut. Nej men alltså, jag förstår inte hur man orkar. Det är ju bara... Och du måste slita. Det är bara liksom, dra igenom håret, klart. Ja, det är ju inte jättenoga. Men du är ju ganska, alltså så här, du är ganska långt och inte så här jättetjockt. Så det går ganska snabbt och bara så rötta. Gud vad jobbigt. Och jag hoppar egentligen på kryckor. Så jag vill festa på kryckor. Nej, men det går bättre nu. Jag kan gå lite grann. Det blir ju också konstigt att såhär, jag kommer dit med kryckor, går och dansar lite och sen så går jag på kryckor igen. Det ser ju jättekonstigt ut. I'm losing it. Nu är det ju bara beat, så nu kan de inte copyright, tänker jag. Vet du vad jag har? Ja, jag har testat den! Oh my god! Vill du testa? Eller vill du ha sen? Ja. Jag måste bajsa. Varför bajsa? Jag är färdig bajsad. Oj, vad skit! Jävla långa dansar du har! Alltså, nu ska jag liksom börja med foundation och så. Det här får du klippa bort. Det här var jättefult. Ska vi köra... Truth or Dare? Okej. Okay. Vad har du för kod? Min födelsedag. Den vilken, måste du minnas. Ja, vilken månad eller dag först? Dag. Dag? Ja. Månad? Ja. Det kan jag, vänta. Och så år. Ja. Fan! Minns du inte? Nej, men jag är så dålig på det här, vet du. Förlåt. 4 maj. 24 maj. Det var jag var nära. Det var väldigt nära. Ja. Nu vet alla din kod. Nej! Do you currently have a crush on anyone? Jag är inte så bra på engelska. Har du en crush på någon just nu? Ja. Ja. Måste jag säga vem? Ja! Men, nej, men det är ingen som du känner som kommer hålla på henne då. Jo. Han är snygg i alla fall. Jag har godkänt. Godkänt. Men jag är öppen bra för alla. Ja. Eller inte alla. Ja, jag har inte en crush. Vem hatar du och varför? Det kan du inte säga. Jo. Jag vet precis vem jag ska säga. En som heter...
starkt ord med hata. Men han kommer aldrig kolla på den här videon. Ja, men i alla fall en som heter... Ja, som har lite, lite överdrivet crush på dig. Ja. Ja. Och jag har sagt tydligt nej till honom. Men han ger sig aldrig. Ja. Jag ska bara blöta min... Så. Oj, förlåt. Det är lungan, mannen. Är det här settings på dig? Får jag låna sen? Eller jag menar, går Nyx bra? Nyx går bra. Eller alltså de testar inte på djur, men de ägs av L'Oreal som testar på djur. Men jag gör, men där är jag inte lika strikt, utan där gör jag bara mitt bästa och helst inte köpa Nyx. Men jag, alltså såhär, och när jag lånar från folk är det liksom okej, det är ett sprut liksom. Ja just det, ifall jag hatar någon och varför, jag kan inte riktigt säga det för att... Nej men du kan också beskriva liksom varför du hatar personen, du behöver inte säga upp det. Eller blir det jobbigt? Hata är ett starkt ord. Jag grov hatar ingen, jag bara starkt ogillar. På grund av att den här personen beter sig ganska illa. Nej, jag hatar att säga sånt här. Snacka skit i värsta vet jag. Okej, men då byter vi tema. Okej. Nej men gud, det kan jag inte heller säga. Nej men gud. Okej, vi bara skippar det, okej? Men det här är jättekul content om inte de kollar. Nej. What's your biggest turn on? Turn on. Turn on. Hur då? Alltså vad tänder du på mest liksom? Killar med... Muskler. Muskler. Där kom den. Helst spela fotboll. Mm. Men jag är öppen för andra. Öppen för förslag. Ja. Muskler. Måste vara högre än mig. Längre. Längre. Högre, då blir det lite fel. Säger man högre på norska? Högre. Högre. För högre, då säger du att han är mer hög. Hög. Okej, antingen att du går runt naken hela tiden. Eller att allt du tänker kommer upp i en bubbla över ditt huvud så alla kan läsa. Men det med att gå naken, är det då att alla går naken? Nej, bara du. Bara jag. Ja, men då tycker ju inte folk att det är konstigt. Om jag brukar gå så tycker inte folk att det är konstigt längre. För jag gör det hela tiden. Ja, jag förstår. Men det är också olagligt. Oh, ja. jag skulle ta tankar alltså. För jag har inga tankar så egentligen som är så här fruktansvärt om folk får reda på. Ja, eller jag tänker väldigt sällan taskiga grejer. Jaha, det gör jag. Nej, men då får jag bara sluta tänka sådana tankar. Tänk inte på att den här människan är så ful idag. Okej, nästa. Vilken är du på? Andra. Have you ever... Nej. Okej, nästa. Have you ever tasted a booger? A booger? What the fuck is a booger? Det är snorkråka. Alltså, jag har ju aldrig varit den unge som har käkat, vill du rulla lite? Har käkat snoret. Men jag måste, alltså man måste ju ha smakat någon när man är såhär. Liten i alla fall. Men jag skulle kräka som jag gjorde nu. Hur mycket är klockan? Ola kommer nu. Aha, kommer hon hit? Jag tror det. Hon skulle ju hämta Emma. Här? Nej, hon skulle hämta moppen. Jaha, hon har din moppe? Ja. Vad är det första grejen du skulle göra om du vaknar upp med som en kille? Som en kille? Ja. Jag hade ju studerat mig själv. Alltså ja, kollat på min kropp liksom. Och jag skulle kissat. Nej, det hade jag inte vågat. Vad sa du? Jag hade inte vågat det. Kissa. Jag hade gjort allt. Jag hade ju desperat velat hitta en tjej. Med en gång. Ja. Va? Ja, men man vill ju veta. Ja. Eller hur? Kanske. Kanske, ljuger du. Det är ingen du känner som kommer kolla på den här videon. Du kan säga vad du vill. Have you ever peed in the pool? Alltså, alltid i Sjölanda. Jag kissar. Vi simmar hit. Men det är ju sjö. Det är okej. Det är okej. Det är verkligen så vi var små. Det är verkligen så här. Nej, oj, vad varmt du är. Kissar du nu? Ja, men... Nej, den är ju inte likadana. Nej, den är mörkare. Hej, jag kom till Sverige och ta telefon. Kolla på mina ögon. Wow.
Snygging. Nej men du ljuger nu. Du får ju ta dig tid att studera. Jag tycker de ser likadana ut nu. Jag är lite sned. Ska jag nej, jag förstör om jag lägger på det. Jag tror det. Det tror jag också. Du tror det? Ja. Men då lägger jag inte på det. Blåser. Ett. Have you ever farted in an elevator? Säkert. Det tror jag inte. Ja! Ja! Oh, så du behöver inte åka och hämta henne sen? Nej. Ja, oh, vad skönt. Mm. Vad bra då. För då förstör jag inte sminket. Okej, okay, nästa fråga. Okej. Eloise. Jag kan faktiskt inte den här låten. Alltså? Ja. Ja, det där är ju bra. Ja, det var. Du bara, jag har för stora bröst och så kontorar de ännu större. Det är underkläder. Du har ju stått i spegeln och bara... Nej. Jag har inte det! Du ljuger. Nej! What do you like about me? I don't like you. Nej, men jag gillar ditt humör. Och att du är väldigt snäll. Och omtänksam. Kan man säga så? Ja, att kan man säga så? Att, att du bryr dig typ om mig. Så när jag har haft dåliga stunder i mitt liv så har hon skickat massa söta meddelanden till mig. Det sätter jag väldigt pris på. Ja. Ska jag göra samma med dig? Okej, jag bara låtsas. Nej, men jag tycker det är så skönt att vara med dig. För att du är så jävla lättsam och du är så här. Jag kan verkligen vara mig själv med dig. Alltså du är verkligen så här, du judgar aldrig och du är så här, du är bara så glad och snäll och bara så här, du vill alltid ens bästa liksom. Mm. Och du är så rolig att hänga med och det är så skönt bara att vara med dig för du är verkligen så här, jag behöver inte tänka på någonting som är alltså så här, gud, kan jag verkligen säga så. Vad kärleksfulla vi är. Gärna. Have you ever tasted earwax? Varför är det en fråga? Varför är det en fråga? Usch, nej! Oj. Det är helt blöt. Såja. Du, vi måste ta en bild. Hej då. Ja, men chili dilla. Redan? Ja. Åh, fick jag testa? Ja. Oj, men platt. Ja, men vad gör du med nere? Ja, okej. Okay. Oj, det var typ lite fint, se. Jag kan inte ta. Ja, vi prövar det. Oj. Nej! Så. Hej då! Hej då! Ja, som ni såg så hade vi lite bråttom där. Jag tänkte bara säga tack för att ni kollade. Det var fett kaosvideo, men ja, skitsam. Ha det så bra, vi ses nästa.